Sen tyckte det var roligt, det hörde ni va, de där finnarna som hade festat loss på kryssning. Finsk byggfirma. Åker på kryssning och så har de festat lite grann och sen bara, nu slänger vi ut möblerna. Kryssningsbolaget, de gick ut och sa så här, det här är ju inte bra. Vad är det som är inte bra? Nej, det är ju inte bra för miljön. Sen är det risk för personskador också, det var väldigt svenskt. Sen intervjuade de vdn och så han fick förklara så bara, nojo. När vi festar, då festar vi hårt. Ja, vill du följa upp det? Jag tror jag var klar där. Jag tror jag fick med allt.